Och nu ska vi tillbaka till Tommelilla. Vi ska få träffa papegojan Sune som pratar skånska. Så här såg det ut när vi tog upp det i Sveriges svepet tidigare. Sune! Väldigt fokuserad på att städa. Ja, det var jobbigt att bli utskälld av en papegoja för att man inte städar. Exakt, ja, så pedanta papegojor överallt. men nu låter faktiskt papegojans matte Mikaela Nilsson hälsa att Sune mår alldeles utmärkt. Och han har faktiskt bjudit på lite nytt material. Oh! Jag är så tacksam att mina grannar vet att det inte är jag som sitter och stönar hela tiden. Sune. Du är en tjuv. Där har vi också, är det därför, var det en drink där? Ja, det var en drink. Han blev lite smetal för när han var lite Aperol på Sune. Så kan det vara. Men du, har du någon erfarenhet från talande djur? Från talande djur? Eller har det varit ett talarråga? Kör! Jag har buktalat en zebra en gång. Nej, men vi... ja, men för att jag har varit... Ja, fast då var jag själv. Räknas det om jag själv var djur? Ja, då, alltså jag var själv djur. I det här läget räknas allt. Ja, med den frågan räknas alla svar. Ja, men det här kommer jag ihåg. Detta var jättelänge sedan. Vi spelade barnteater. Vi spelade Nalle Puh. Åkte runt. Hela Sverige spelade Nalle Puh. Och då spelade jag Ior, ena halvan, Tiger, andra halvan föreställningen. Och då är det ett läge där Ior och Nalle Puh står och så frågar Nalle Puh, har någon sett min honung? Och så säger alla barn, den är där. Ja. Och så, du vet, så är honungen där och så säger han, jag ser den inte. Så skriker alla barn, där! De blir, man eldar upp barnen. Ja. Och till slut så orkar de inte skrika, för Puh hittar ju inte den här. Ja. Så då säger en unge, säger, ät åsnan! och jag står som Ior så här, inte ska vi äta, och så börjar barnen så här, ät åsnan. Det var ju inte klart. Du har erfarenhet med det. Så jag har erfarenhet. Så snyggt att komma på en historia om talande djur så där snabbt. Apropå Sune. Ja, precis. Så jag känner för Sune.